Familj har ju betytt väldigt mycket. Min syster och jag har ju tränat mycket hemma på gräsmattan om man säger så. Det är kanske därför jag har blivit en anfallare och en försvarare. Placeringssäker och att jag kan läsa spelet. Och att jag har en vinnarvilja. Alltså, det är nog det.